Vi vet hur mycket du älskar Halloween. Nej, du tänker på Bond. Nej, jag tänkte faktiskt på Gooch. Fast jag är mer en St. Patrick's Day-kille. Ingen vill höra dig och dina konstiga brösttoner idag, med Benedict Arnold. Det kan jag förstå. Så den här gången blir det brösttoner i en sal. Halloween är inställt. Och allt har blivit bättre för mig. Inget sätt som kan förstås.